vi har åkt i en och en halv, snart två timmar. Och vi är mellan Gävle och Söderhamn nu på en ny bana faktiskt. Eller egentligen inte ny bana i sig, men nya järnvägsspår. För er som har koll på järnvägen så bytte de ju spår hela hösten här på den här sträckan. Från augusti till mitten av november. Och det märks faktiskt, för det är mycket, mycket skön och tyst gång på den här banan nu. Jag tycker personligen att det var rätt ok innan, men det märks ännu tydligare nu. Jag tror att de kan köra lite fortare här också. Så det är väldigt trevligt. Det är kul att se att de här banarbetena och ombyggnaden de faktiskt gör på järnvägen ger resultat. Som ni kan se här så har det blivit mörkt ut också. Det blev det ganska så fort efter att vi hade lämnat Stockholm. Jag satt i lounge som Stockholm Central och pluggade lite. Fick ytterligare en sak avbockat på min bucketlist i plugget, så det är skönt. Alltid gött när man kan lämna in en uppgift. Och sen när jag kom på tåget så har jag faktiskt satt och sovit lite, för jag var rätt trött. Och nu med en liten stund så ska jag äta, för jag har beställt en dagens rätt faktiskt. När jag åker första klass tänkte jag kan man väl passa på att äta en sån också och testa det. Det var ett tag sedan jag gjorde det nu, så det kan vara lite kul. Och sen är det bara att luta sig tillbaka och fortsätta resan upp mot Umeå. Jag ska se om jag kan ta lite filmer in i tåget, för det är rätt mycket folk. Så det kanske blir svårt, men vi får se efter Sundsvall kanske när det är lite färre. Men jag återkopplar någon gång mer givetvis innan vi är framme ikväll, för det är ändå trots allt 4-5 timmar kvar. Så ni får väl fortsätta hänga med den sista biten. Jag blev rätt trött nu, men jag får verkligen säga att det har faktiskt fungerat
förvånansvärt smidigt att åka hela vägen under dagen. Som sagt så är det första gången jag gjorde det. Jag trodde faktiskt att det skulle bli väldigt segt mot slutet för att det är så pass många timmar. Och det brukar vara lite samma åker från Stockholm ut med detta tåget att de sista 1-2 timmarna brukar vara rätt sega. Och det är de ju nu också, det är ju ingen skillnad så eftersom det är så lång tid i ett svep utan byte. Men jag tror det skulle vara ännu värre med tanke på att jag åkte från, ja men lagt på 5 timmar när jag från Skåne också. Men det var faktiskt inte så farligt som jag trodde, så att detta alternativet tar jag väldigt gärna flera gånger. Det är bra att veta att det fungerar att göra så, för det kan ju i många fall faktiskt vara billigare att åka på dagen än nattåg halva sträckan som jag har varit den normala annars. Men hur som helst så tänkte jag väl börja avrunda videon här i alla fall. Och hoppas ni tycker att det har varit roligt att hänga med på den här vinterresan som jag har gjort idag från söder till norr. Och om ni gör det så får ni som vanligt tumme upp och gärna kommentera någonting. Och så får ni komma ihåg att prenumerera och trycka på den lilla klockan som är bredvid prenumerationsknappen. Så får ni notiserna där ut nya videor så ni inte missar det. Så får ni ha fortsatt bra på det nya året här, så hörs vi förhoppningsvis inom snar framtid. Ha det bra allihopa!